Smeknamn är ett superenkelt litet canvas-trick som inte påverkar någon annan än dig själv. Du kan alltså labba med det här hur mycket som helst och du kan göra precis de inställningar som passar dig. Smeknamn handlar helt enkelt om att välja vad du vill att kurserna ska kallas för på din startsida. Och då gör du så här. Klicka på de tre prickarna som är i kurskortet för den kurs du vill ändra. Och i rutan för smeknamn så skriver du vad du vill att den ska heta. Och så klickar du på tillämpa. Och du ser, omedelbart har den fått ett nytt namn. Och det här nya namnet visas alltså enbart hos dig. Det kommer inte att påverka någon annan på Canvas. Om du skulle ångra dig senare och vill ha tillbaka originalnamnet så är det också superenkelt. Klicka på de tre prickarna. Markera hela smeknamnet du la in och radera det. Och klicka på tillämpa. Och vips fick den tillbaka sitt originalnamn. Jag hoppas detta ska underlätta din tillvaro på Canvas.